Alltså jag känner... Vi pausar här lite. Det är... Jag underskattade nog den här platsen. Det är som att gå i gyttja. Och... Jag hör många röster här. Okej. Okay. Det känns som att vi har att göra med... platsbundna själar här. Jag känner att det är någonting framför dig här. Och sen har jag någon här ungefär vid den här busken här. Och sen känns det som att jag har en precis bakom mig. Alltså det bara ryser hela ryggen när jag står här. Ja. Det är... Alltså varenda hår på kroppen står. Så här var det inte det var innan kan jag säga. Här är de dödaste män. Känslan när jag går in slår mig direkt. Jag har begått ett misstag. Jag går in med garden sänkt. För jag tänker att det kan inte vara värre här. Och det straffar sig direkt. Vi tar oss lite in här. Ja. Alltså det är någon på mig bokstavligen. Det känns som att jag bär någon på min rygg, Tony. Bakom? Ja. Det är som att du ska sitta på min rygg. Alltså jag kan knappt stå upp. Är det kvar? Alltså det är helt sjukt. Vem är du? Kan du visa dig? Ja. Hon krampar i bröstet. Jag måste bara... Här släpper det faktiskt. Vi har ju jobbat med Andreas väldigt många år och jag har aldrig sett han så tagen och så skakad. Jag försökte till och med pusha honom att gå längre in i den här kyrkogården, men han gick ju faktiskt ner på knä och det har inte jag sett han gör innan. Så skakade jag aldrig faktiskt sett honom. Händer det där en gång till, då kommer jag nog fan att svimma, alltså på riktigt. Ja, är det så starkt? Ja, jag har varit med om det. Att det blir så... Ja, så att jag känner igen den här känslan. Okej. Okay. Oh. Vad var det? Det lät som något som prasslade här. Se om du uppträder igen. Alltså vi är ju långt ifrån. Det är något på backen där. Nej, en liten kaningis. Ja, kanin var det. Gud, pulsar. Nu såg jag någonting uppe på fasaden. Där. Någonting for precis upp från det vänstra hörnet upp över det högra. Kan du visa dig om det är någon som är där borta? Kan du göra ett högt ljud? Alltså det känns som att det står folk och tittar på så här. Jag kan inte, det känns som att vi är inte själva. Alltså det känns som att det står människor och tittar på så här. Ja. Så det är det som är jättestark känsla ändå. Att det är, när som helst känns som att jag ska kunna se ett ansikte bara poppa fram. Känner du att du vill gå djupare in? Men jag tror vi försöker ta oss dit bort till de där gravarna. Vi gör det. Vi provar och så ser vi. Så kan vi stanna till där. Till en början när vi går in i kyrkogården så är det... Ja, man känner väl en känsla av att det är någon som tittar på en. Men när vi går längre och längre in så får man det större obehaget. Jag ser Andreas blir väldigt, väldigt påverkad. Men jag kände ändå att vi måste ta oss fram till de här gravarna. För att se om det händer än mer saker. Men här är... Här är deras tombs. Alltså de som nu har vilat här... De är ju inte kvar i sina gravar. Men energierna är kvar. Det är inget snack om saken. Så går vi vidare här. Okej. Så här har vi en del. Vad fan är det här? What? Någon gick där. Hörde du inte? Nej, jag var precis på väg framåt. Var det där? Det är kallt här nu. Verkligen. Helt plötsligt börjar vi imma när vi pratar. Det känns som någonting kom in här nu med oss.
Ja. Känner du vad kallt det är nu? Det är svinkallt. Is there anybody here? Hello? Anybody there? Det är som någon gick hitåt. Ja. Ja, lurigt alltså. Jag är inte riktigt klok på den platsen. Du, vi behöver gå tillbaka till teamet. Yes. Klockan klämtar. Nu kommer den här mattheten igen. Här var det tungt. Här var det jäkligt tungt, Andreas. I benen och i ryggen. Åh, skojar inte. Det känns som att det är någon håller fast den. Är du okej? Ja. När vi är på väg ut så är det som att någon håller fast den runt midjan. Och det blir väldigt jobbigt att gå därifrån. Andreas känner samma sak fast längre ner, att det är väldigt tungt i benen. Ungefär i mitten av kyrkogården. Också en känsla som inte går att dokumentera. Men den finns ändå där. Det här är mitt första besök här. Och det känns som att energin här har... Hör du? Ja. Steg där inne. Bakom oss precis. Alltså det slutar ju inte. Ja. Alltså jag undrar vad de andra är med om inne i klostret nu. Ja, det kan vara spännande att höra och se vad de... Det hänger ihop med det som vi har gjort. Ja. Vi drar. Om du gillade det här klippet och vill se hela avsnittet så... Klicka ni här! Missa inte Spökjakt säsong 4!